hoppas jag att just du kommer för småningom att hamna i ett tävlingskök. Och i tävlingsköket på tävlingsdagen så finns det en väldigt stor möjlighet att träffa på en metodjury som är väldigt viktig i det här läget. Och metodjuryn, de är de som inte smakar maten men ser hur allt arbete går till. Metodjuryn är på plats när du kommer till köket, tittar hur saker och ting ställs in i köket och hur man förbereder sin arbetsstation innan tävlingen börjar. För metodjuryn är det viktigt att se att allt är täckt, att det är uppmärkt och att det finns en bra logistik och struktur när man kommer in i köket. Men sen under tävlingen så kommer metodjuryn titta på hur man arbetar med sin komi. Det är viktigt att se hur man hanterar sitt svinn och hela arbetsstrukturen. Även tiden när man sen ska presentera sina rätter kommer metodjuryn att hålla ett öga på. Metodjuryn ser det så tydligt om man är väl förberedd när man kommer in i köket. Om man är väl förberedd och hunnit tänka igenom och lägga upp en struktur för arbetet så brukar det synas väldigt väl av att allting rullar på som det ska. Så tänk också när du planerar ditt arbete att det ska finnas utrymme för oförutsedda händelser. Vad vi också tittar på i metodjuryn är ju att man är hel och ren. Att man inte har ringar eller åkat håret uppsatt och mössan är på. Inga klockor och armband och sånt där som kan vara hygienfälla. Tittar även på hur du jobbar med din komi, att ni har en bra dialog och att ni hjälper varandra. Men det är du som styr komins arbete, är viktigt att komma ihåg. Hållbarhet är också en viktig fråga. Så tänk också på hur du arbetar med svinnet. Om du har råvaror du bara använder en liten del utav, så kanske du kan tänka om att använda hela råvaran så att du har så lite svinn som möjligt. Och skulle du ha svinn över, då är det bättre att märka det och ställ det kallt, för det finns säkert någonting du kan göra med det senare. Det varierar lite grann hur poängen sätts från metodjuryn. Och det kan man ju se inför varje tävling. Men man ska inte tänka på att den inte är viktig, för alla poäng är otroligt viktiga. Och om det är väldigt, väldigt, väldigt tätt, då är det oftast metodens poäng som kan vara avgörande. Så tänk igenom arbetet. Nu hoppas jag att du är lite klokare på vad en metodjury gör. Och stort lycka till!